Nej, det är inte till för sånt här. Det ska vara på bröst. Men jag kan ta lite. God morgon, jag har precis vaknat. Klockan är 1:15. Oh shit, det är fett sent. Och så här har jag vaknat typ varje dag i nästan typ 3 veckor. Åh gud, morgonrösten, vad händer? Det känns som att dygnsrytmen, den existerar inte längre. Vem behöver den? Jag menar, varför ska man ens ha den när man kan vakna så här? Jag försöker se det som en bra grej. Jag menar, det är nog jävligt nice att ha sovmorgon varje dag. Men det här måste fixas. Det här funkar inte längre. Och det finns en grej man kan göra på morgonen när man vaknar så där. Och det är att man tar en kall dusch. Jag vet inte ifall ni minns, typ när jag började vlogga för 2 år sedan, något sådär. Så den första vloggen jag filmade på Vlad och Daniel-kanalen, där kall duschade jag faktiskt. Och det gjorde jag varje morgon. Och jag gjorde det i 2 år. Knas! Jag kan duscha, förstår du? Jag höjde det, max, jag maxade det till kallt. Ah jävlar, okej, nu är det maxat. Det är riktigt jävla kallt nu alltså. Ni kanske tror att jag är dum i huvudet, men alltså det är jag, det är det. Det gör man för att man inte ska bli sjuk, bland annat. Det gör man för att man stärker immunförsvaret. Man vaknar till och man blir av med de här toxinerna i kroppen. För att kroppen motverkar toxiner på natten. Så det här är typ en jävligt bra grej att göra. Om man då gör det varje morgon. Det behöver inte vara morgon, det kan vara kväll också. Men det är att man börjar med en kall dusch. Sen duschar man vanligt, varmt vatten. Och sen avslutar man med en kall dusch. Och jag har inte gjort det på jättelänge. Så jag tänkte, varför inte göra det idag? Oh my god. Wow, jag vaknade verkligen precis, alltså precis nu. Åh gud, jag har inte gjort det på så länge. Instagram på det här. Okej, right, en sak som vi får få en kall dusch varje morgon och kväll. Jag har inte gjort det på jättelänge, men vi kör. 1 minut varje morgon. Oh my god. Okej. Andas, holy shit. Det här är fett kallt. Oh my god. Okej, bara andas. Det gäller bara att hitta andningen. Ja! Okej. Oh shit. Fan, det här är bättre än kaffe. Oh my god, det här är det bästa sättet att vakna på. Jag driver inte ens. Holy shit. All right, men god morgon allihopa. Jag hoppas ni mår riktigt bra idag. Välkommen tillbaka till vlogglivet. Så ja, vad har jag gjort egentligen? Jo, inte så jävla mycket. Typ det här. Tack, broder! Brush, tjo! Har du igen? Alltså, hur många bilar har du? Nej, vänta. Okej. Okay. Vänta, det blinkar där borta. Vad fan är det här? Har du skaffat en ny bil? Ja. Har du skaffat en Mustang? Fredrik, vad är det? Är du seriös? What? Inte, är det för att kompensera att du har en liten kuk, eller? Jag har en liten kuk, men jag känner inte... Brukar den här bilden är så kukmätad tävling, det är helt sjukt. Ja, ja. Ska du bara dra och köpa dig Mustang? Okej, okay, här med Mustang, what's up? Kuken förlängs med 10 cm. Jaha, så den är 12 nu? Precis. Vad säger du då, Vlad? Är det här en bra övningskörningsbil? Jag tror det. Nej, men alltså vi... Oh, jävla Fredrik, hallå, det här är ju bäst ever! Oh, shit! På typ 2 sekunder, vad är det här? Så att det är bara att ta körkort så fort som möjligt. För jag antar att du vill köra. Du kommer ta körkort genom att köra den här bilen. Det bästa med sportbilar är att det är grymt förspel. Du drar ner rutorna. Okej. Sen sätter du i sportläge. Sen så trycker du. Och du gasar så här och du bara skriker och du bara... Min kuk är 25 centimeter lång! Hänger du med? Ja. Ja! Om jag ska vara helt ärlig. Ja. Ska vara helt ärlig med dig. Okej. Okay. Det här är inte, det är inte min bil. Jag visste, Fredrik. Det är klart att du inte har råd att köpa den. Nej, jag vet. Men vet du vad det är? Ja. Det är ett samarbete. Jag har fått mitt första samarbete. Okej, okay, är det din bil då? Nej, jag ska... Det är du! Det är ditt samarbete! Vadå mitt samarbete? Det här är din bil i 2 års tid. Vänta, va? Ja! Bror! Det är din bil! Nej, du skämtar med mig. Nej, det är din bil! Du skämtar med mig. Nej! Varsågod. Här är nyckeln. Till en början så blir det ju pappa Fredriks bil. Det var lite det som var tanken. Tills du tar körkort. Men då kommer vi övningsköra. Vi kommer göra massa grejer. Och sen är det här din bil. Första bil. Det är jävel. Fattar du hur sjuk första bilar är? Alltså det är ingen som har haft en sån här första bil. Ingen! Jo, jätterika barn i USA. Ja, men i USA. YouTube. Alltså fattar nej. Du? Var 23 runt. Är du seriös? Oh my god, Fredrik. På riktigt. Ja, det här är 2018. Det är nya motorn. Jag har ganska bra kuk. Jag behöver inte ha Mustang. Skämtar du med mig? Vill du inte ha den här?
Ja, då åker vi lämna tillbaka sen. Nej, jag ljög. Det är ingen leasing. Jag har bara varit och hämtat för att provköra den här bilen en halvtimme. Den ska vara tillbaka 14.00. Okej, har du fått den eller driver du med mig? Nej, vi ska lämna tillbaka den nu. Så du driver med mig? Nej, du är inte ledsen nu va? Men jag vill ge dig en kick av den här bilen så att du blir motiverad så vi skaffar den. Förstår du? Alltså, du har inte köpt den. Nej! Alltså, du är så billig, Fredrik! Du är så jävla billig! Men jag tänkte att du skulle bli glad för att vi var ute och körde lite i varje fall. Men fan, Fredrik. Är du sur på mig nu? Nej, det gör jag inte alls. Men jag förstår för din fru har lämnat dig. Nej, men så kan man inte säga till honom. Tror du på mig någon gång? Jag började tro det på slutet. Gjorde du det? Ja, men jag trodde du var duktig och fixade en bil. Fan, vet du, jag blev så glad. Jag var nära på att hångla med dig. Den här tjejen var snygg en gång i tiden. Okej. Okay. Sen började hon trycka in saker i sitt ansikte. Okay. Och jag försöker bevisa för Vlad att hon var snygg. Men jag får scrolla jävligt långt ner på Instagram. Han har suttit där i 10 minuter och scrollat. Var fan i slutet någonstans? Och så hittar man så här en asgammal, en bild med så här bra vinkel och bara, kolla, hon var snygg, jag lovar. Så är det bild på hennes syster eller något. Vi är 2014 nu. Inte ens 2014. När kom Instagram? Nej. Men alltså, det här är sjukt. Hon var aldrig snygg. Jag tror att hon var snygg i mellanstadiet. Och det... Hon var snygg i mellanstadiet. Visst, hon är 30 nu, men det är skit så. Ni vet de där tjejerna som var snygga när man gick i mellanstadiet, som man fortfarande tänker är snygga. De kan se ut som en gris, men de är fortfarande snygga för att de var där på klass. Bro, de var snygga mellanstadiet. Va? Och du, vänta, tänker du fortfarande på tjejer som såg bra ut i mellanstadiet? Gud vad snygg hon var nere på dagen. Det är en grej med Fredrik och det är att han är alltid för sen. Jag får vänta på honom i typ minst en halv. Okej, där igen, äntligen. Bro, jag får alltid vänta på dig. På dig. Alltså, jag är arg. Hade jag tagit Ritalin hade jag fått damp nu. Arg. Ja, lite. Hur mycket ska det vara? Det är runt 700 spänn. Nej, på riktigt. Är det så dyrt? Åh, nej! Nej, jag ser alltid att folk är så här jätteglada på sina stories och bara tanka för 500 spänn. Va? På pricken. Och det är såhär 5-0-0-0. Kommer jag bara 8-12. Ja. Hur känns det med 800 spänn fattigare? Och det är... Det är bara för bensin. Ja. Det är som månadskort på SL. Ja. Jag vill aldrig skaffa körkort, Fredrik. Jo, men det krävs verkligen en PK-buss och en vanlig liksom polisbil för det här. Vad fan tror du våra skattepengar går till? Jag blev stannad på den här vägen för att jag pratade i mobil och fick böter på 1500 spänn. Ja, man ska inte prata i mobil på vägen. Det var samma dag. Man ska smsa Fredrik. Det var samma dag som jag blev dumpad. Det var inte en bra dag. Du är så jävla loser, Fredrik. Jag börjar inse det mer och mer. Någon måste ju vara det. För att det ska kunna finnas vinnare måste det också finnas förlorare. Och jag menar, då har jag ett syfte. Det var de bästa självsikterna på riktigt. Hej, hörde, visste du att hon hade bajsat precis när du gick? Nej, vadå då? Det var därför du gick. Är det sånt att göra, bara lämna dina kids när de ska bajsa? Nej, men jag visste inte vad bajs, men sen hörde ni när jag skulle gå ut i dörren. Åh, vilken bajs! Jag bara, kom fort som fan gick! Fredrik, är det här en sån här sprayburk? Yeah. Vi färgar våra mobilskal. Ja, jag tänkte på min kuk, men ja. Okej, vi har insett att våra liv är tragiska och vi behöver mer färg i våra liv, så vi kommer färga våra mobilskal. Det här är en bra grej att göra. Jag vet inte. Förrän vi har testat. Nej, men det kanske är det här. Jag menar, det kanske är så här jättefarliga aromer. Och så kommer du få det på händerna hela tiden. Ja, men det är lika bra. Jag vill ändå dö. Golden shower. För er som inte vet, googla. Fast det luktar inte som att det är nyttigt att andas in. Alltså. Nej, det gör det inte. Vet du vad du mer kan färga? Vadå för någon? Ni som följer vloggen vet att Fredrik är ganska sjuk i huvudet. Så jag tänkte att det inte var några problem att färga hans pass. Tills jag insåg... Får man göra så? Ja. Jävla idiot alltså. Har du tagit mitt pass? För jag hade gjort det. Men du var så nära på att göra det. Men är du sjuk i huvudet eller? Fan, jag trodde du skulle göra det. Precis efter så kom det ett par tittare. Så vi känner för att vi ger dem rätten att färga Fredriks skal. Gjorde de bra? Nej, de är 10. Var Fredrik glad? Nej, han månade över den. Hur som helst, sen drog vi till Jocke och Jonas livestream. Och det var rätt nice. Oh my god, det här är fantastiskt. Kolla vad vacker. Oh, riktigt. Oh, jävlar. Fucka ett i alla fall. Det är en stöt. Ja, men nej, det är det. Det är 100% stöt. Nej, men dra det.
Var det? Var det? Den godtrogne autisten, han blir helt bortgör hela tiden. Jag är influencer. Ja, det är det. Så här, jag har de här swipe up länkarna, jag blir inbjuden till galor och så får jag goodiebags. Och alla 8-åringar vet vem du är. Exakt. Är du också influencer då eller? Alltså vissa, de frågar, är du Vlads kompis? Du har hård, varför gör inte du det här? Jag hade velat se dig göra det. Det är samma sak så här. Vlad, du har väl också fingrar på handen, varför kapar vi inte av dem för? Alltså det gör inte ont på det sättet. Det är en jobbig smärta bara. Det är liksom det irriterande. Jävla vilken man. Efter att vi såg Jonte vaxa kroppen så känner vi att Fredrik kanske också behöver göra det. Men han har ändå lite hår på kroppen så här. Jag vet inte så mycket. Nej, jag vet. Jag gjorde det för ett tag sedan. Gjorde du det för ett tag sedan? Eller nej, raka. Det är ingen bra raka. Hur ont gör en brasiliansk vaxning? Jag tänker på min partner då. Nej, det är inte till för sånt här. Det ska vara på bröstet. Men jag kan ta lite. Oh, shit. Det här måste ju kännas skönt. Ja, det var faktiskt lite skönt. Det gillar verkligen. Sadistiska honor kommer fram. Åh, nej! Jobbar du med alla typer av skönhetsbehandling? Nej, eller? Bara vatten. Oj. Jag var inte med på det där. Bara. Det här var lagom ont på ett skönt sätt. Jag vet att många killar som vaxar sig får en endorfinkick av det här. Ja, det kan jag faktiskt tänka mig. Ja, men det är sant. Ah. Och de blir på ett sätt, inom parentes, upphetsade. Ah. Är det därför du lägger på en handduk här så det inte... Alla ljud. Oh my god. Åh gud, det här är min största svagpunkt i livet. Nej, jo, det är det. Okej, men vi kör. Har du luktat på den? Nej, jag var inte vågad. Jag borde inte... Nej, nu vill jag inte. Nu dricker du. Ja, nu dricker jag. Okej. Kom igen, den är inte så farlig. Jesus, god damn it, my man love you. Vad gör du? God, skojar du med? Okay. Men drick! Kom igen! Oej! Kom igen! Nej, Vlad! Vlad! Vad är detta? Är du influencer? Vlad! Nej! Åh, min fan! Ner, måste... Vad är det här? Det är gott! Nej, det är inte gott, Jolte! Det är inte gott! Det är bästa drinken du kan dricka. Jag kommer spy. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Jag kommer spy på ditt bord nu. Nej. Du klarar det. Kom igen, Svel. Kom igen, kom igen. Så... Kom igen. Du riktar bort kameran om det händer. Nej, kom igen. Kom igen, Vlad. Snyggt. Nej, alltså det finns saker i livet som bara inte fungerar för mig och det är den här dryckan. Jag försöker verkligen, men nej, alltså det går inte. Och sen kommer Jonte, och han bara, låt mig visa dig att jag är omänsklig. Han bara sväljer den, som ingenting. Och sen kommer Riley, du vet, han har till och med brödbitar i munnen och du vet. Och han bara, en helt vanlig dag på jobbet. Och jag bara, är det här ens människor? Så jag tänkte att jag testar med den grenen som jag faktiskt kan. Kallbad. Jag tänkte det var exakt samma som kalldusch. Men det visade sig att det var lite annorlunda. Ja. Fan! Ner! Åh, oh, jävlar! Ner! Skojar du med mig? Ner! Åh, oh, shit! Jo! Ner! Ner till den pungen! Okej, nej! Nej, det är inte till! Åh, jävlar! Vadå, du? Vänd dig om! Motherfucker, jo! Hej! Ge mig handduk! Vänd dig om! Nej, de ska radiosera dig! Nej, jag vill inte! Jag vill leka med det här i krypställning! Ge mig något till varmt! Vad är en krypställning för? Det här är kallt! Nej, det här är jätte kallt! Okej, that's it! Jag gör det bara för tittare! Visa! I'm not... Okej, vi kör! Åh, fy fan! Oh shit. Och rullar runt. Jävlar. Är det här underhållning? Det här är ju bara dagisnivå. Håll käften, min lilla råtta. Fattar ingenting där. Där har du en mousetrap. Så nu vänder du på den och sen tar du den själv. Och för det så får du shoutout på vloggen. Om du inte klarar av det här, hur ska du klara av framtiden? Jonna kommer föda snart och du kan inte ens sätta ditt finger på musfälla. Vad är du för man? Jag är ingen man, jag är ingen. Gör det! Vad gör det? What the fuck? Kan du döda en mus? Ja, det heter ju råttfälla för en anledning. Ja, men funkar den? Ja. Jag har aldrig sett en så förtvivlad människa som dig efter du har fått den. Och hur långt gjorde du 1-3? 5 i alla fall. Oh shit, okej. Okay. Så du har ju inte sånt. Bäst. Vi håller på att läsa i lite kommentarer och vad står det här då? Kan Jonna försöka få igång förlossningen med att göra olika saker? Vad sa du nu? Alltså efter det här, Du ska hem till mina döttrar utan sömn och ta hand om massa bajsblöjor och spyor och skruk och Men Fredrik, du behöver inte oroa dig för det. Du vet att mamma kommer göra åt dig. Ja, jag vet. Jonta, du är från Skåne eller? Ja.
Hur är det med tjejer där? För jag har hört att de är jättevilda. Ja, om man jämför med Stockholm. Nu kanske folk tror såhär, åh, snackar om sex? Nej, alltså vi snackar bara äventyrliga. Alltså. Ja, äventyrliga. Ja, och det ja. Får ni tolka hur fan är vi. Men där finns ett problem. Ja. Man måste först och främst kolla om det är en släkting. Nej! Åh nej! Oh. Ja, den funkar inte. Den funkar inte. Den funkar. En ny dag, en helt ny parkeringsbot för Fredrik. Hur känns det här? Det är overkligt, alltså, jag är helt seriös. Jag tror de förföljer mig, lapplisten. Jag tror att de har en jävla GPS-tracker på mig. Jag lägger ut ditt nummer. Va? Så att folk kan swisha dig. Nej, du ljuger. Jag känner som att det här är det som jag kan använda min kanal till. Till att faktiskt försöka hjälpa dig. Fredrik, vad är det med dig och p-böter? En helt ny dag. Det är overkligt, de förföljer mig. De fucking förföljer mig med lapplisten. Alltså, om jag får pengar, om någon swishar, då blir jag jätteglad. Men jag känner mig också desperat. Så mycket som jag behöver pengar nu har jag aldrig behövt pengar. Fan, det är jättesynt, Fredrik. Jag är helt seriös nu. Ja, din närhet, jag vet, den är mysig, men den ger mig inte pengar. En helt vanlig dag på Stockholms gator. Ja, kan du köra fortare eller? Vänta, vad fan, jag känner igen dig. Jag finns på Reddit. Vad fan? Vi får gratis content här. Hämta barnen från dagis. Hämta barnen från dagis. Nej.